Men nu ska vi först se på själva ämnet. Det är det som är, det är meningen att vi ska sätta oss in i, vare sig vi tänker använda det privat, kanske i egen undervisning, kanske bara för att kunna svara på frågor, eller om möjligen någon får lust att i sin församling starta en studiecirkel kring det här ämnet. Det är alltså frågan om sjukdom och lidande och handikapp. Och alla de svåra frågor som de väcker. Vi vet allesammans att det är svåra frågor som vi ibland blir bestormade med. Det kan vara bittra och anklagande frågor. Hur kan Gud tillåta? Man kan vara, människor kan vara indignerade och upprörda. Gud gör ju inte så som man hade själv väntat av honom. Det kan vara personligt plågsamma frågor. Kan jag ha gjort någonting galet? Har jag dragit Guds vrede över mig och så vidare? Har jag förbrutit mig på något sätt? Och särskilt hos deprimerade människor vet vi att det kan bli mycket allvarliga sidor av en svår depression, som ofta tar sig uttryck i fruktan för att man har begått synder mot den heliga ande och att man är för evigt utlämnad i mörkret där man tycker att man är. Nå, nu ska jag först här, innan vi ger oss på att titta igenom själva mitt bidrag till den här lilla skriften som diakoninämnden har givit ut, då ska jag ta och göra två inledande påpekanden. Två saker som jag vill framhålla, som är väldigt viktigt att ha i minne när man ska just behandla såna här frågor. Det första är det, och det är en sak som man inte alltid tänker på, att bakom svåra frågor som människor tycker att de inte kommer till rätta med, ligger det väldigt ofta felaktiga svar på tidigare frågor. Man menar alltså att vissa saker är bestämt klara, det vet man, så måste det vara. Och så kolliderar det med den verklighet som man möter. Och att ska man kunna klara upp det för människor, och det kommer att bli en mycket väsentlig sak i arbetet med de här frågorna, själavårdande arbete bland människor, att gå bakom deras varför och göra klart för dem att den frågan kan ha uppkommit därför att det är andra saker som de har fått om bakfoten. Frågor alltså som de anser sig vara klara med, som de alltid har tagit för självklart, men som inte stämmer. Olösliga problem bottnar alltså ofta i det att man har tagit någonting för givet som inte är sant. Och om vi nu ser på de här svåra frågorna om lidandet och så vidare, så ligger ofta bakom svårigheten, den smärtsamma upplevelsen av just dessa frågor, ligger en felaktig uppfattning om Gud. Det är en bestämd uppfattning om Gud som man har på förhand, och om världen och om livet. Man har tagit någonting för självklart som i själva verket inte stämmer. Och det beror på att den gudsbild som människor i allmänhet har, det är den som tillhör folkreligionen. Det hör ju till det nya i våra dagar att man har fått klart för sig att det finns en folkreligion, att det finns en religion som inte är kristendom, men som ofta tas för kristendom. Den kan vara ett förstadium till kristendomen, och den är mycket vanlig. Människor som anser sig själva vara på sätt och vis kristna, går inte mycket i kyrkan, men tror i alla fall att Gud finns, ber kanske sin aftonbön, tar för givet att barn ska döpas och konfirmeras, att man själv ska gifta sig kyrkligt om man gifter sig, och så ska man ha kyrklig begravning naturligtvis. Och man räknar sig som en som håller på i kyrkan och har med dit. Men den religion som man har, det är inte den kristna, utan det är en allmän religiositet, en slags tämligen förnämlig hedendom. Det är nämligen en religion som kan finnas också bland hedningar. Den har sin grund i vad vi kristna kallar för den allmänna uppenbarelsen. Man kan ju möta Gud alltså i naturen, det vet vi, i skapelsen. Ställas inför honom, någonting majestätiskt och bjudande och samtidigt fascinerande som tar oss fångna. Som kommer, ibland tränger sig på oss och fyller vår själ med vissheten om att det finns någonting bortom bergen och blommorna och sången som skalden sjunger och så vidare. Och vidare har vi alla upplevt att vi har rättsbegreppet, samvete, ett överjag, någonting som tar sig rätten och som vi i det längsta erkänner har rätten att säga det var illa gjort, det var skamligt, du borde ha gjort annorlunda. Någonting som kan lägga en dom över oss alltså. Man upplever alltså för det första att Gud finns, för det andra att han har vissa krav på oss människor, att man ska leva rätt,
Och så ingår det också i det som det tredje, ett evighetshopp, en känsla av att det kan inte vara slut med döden. Det där är sådana moment i religion som man finner också som primitivaste folk. Och det är förresten ibland renare än så kallade kulturfolk. Det hör ju till de stora upptäckterna i religionshistorien i vår sekel. Att religionen visst inte har utvecklats från en primitiv början med tro på knappast personliga andar. Utan att den tvärtom finns redan från början med just dessa beståndsdelar. Att mångguderiet av typer, gamla Egypten, gamla Grekland, nuvarande Indien och så vidare, snarare som Nathan Söderblom, den stora religionshistorikern, för det var han också, ständigt sa, det är en degeneration, det är en förvrängning av religionen, den ursprungliga. Den ursprungliga ligger mycket närmare vad vi kristna bekänner i första artikeln. Nåväl. Alltså, människan har alltså utan Bibel, utan Kristus, möjlighet till en viss gudskontakt, en aning om Gud, om rätten, om livets mening. Men bara en aning, men de finns där. Och det är huvudbeståndsdelarna i svensk folkreligion. Man tror att det finns en Gud. Man menar att man ska följa sitt samvete och göra det rätta. Man hoppas på ett evigt liv efter döden. Det är de tre huvudtankarna. Denna svenska folkreligion, liksom all västerländsk, all folkreligion i kristna länder, så kallade kristna, där kristendomen har verkat, har ett inslag som hedningarna annars inte har. Och det är övertygelsen att Gud är god, att han är en kärleksrik fader. Det har vi från den bibliska uppenbarelsen. Men det vet inte hedningarna lika klart i varje fall. Men det gör att människor har klart för sig alltså att det finns en Gud och han är god, han är kärleken. Och dessutom är han allsmäktig. Han har ju all makt. Och man drar den slutsatsen att han är den direkta orsaken till allting som sker. Han ligger bakom allt. Han är liksom ensam på plan. Och därför ska han svara för allting som sker. Vad som saknas här av den bibliska uppenbarelsen, det är den onda makten, det är djävulen. Det räknar man inte med på allvar. Att man skulle leva i en värld där det pågår en kamp mellan Gud och Satan. En fallen värld där mycket sker som inte kommer ifrån Gud. Utan den tro man har, den finner man härligt uttryckt i salmen Härlig i jorden. Två första verserna. Tredje har ni kanske lagt märke till, sånger man inte så ofta och inte så gärna. Den får gärna falla bort. Men i de två första verserna som handlar om att livet är härligt, världen är härlig och här går pilgrimsgången hem till fadern i evigheten, det stämmer precis med folkreligion. Det där om frälsan som måste komma, det hör inte dit. Och det har man egentligen, det är ingen huvudpunkt. För Ingemann, när han diktade denna, så var det huvudpunkten. Att i denna värld har nu alltså en frälsare kommit, och det ligger bakom allt det andra, att vi kan sjunga pilgrimssånger, att vi kan veta att vi går till paradis med sånt. Men det är en självklarhet för folkreligionen istället, att man går till paradis med sånt. Eller ta blott en dag, ett ögonblick i sänder, också de två första verserna i varje fall. I det tredje finns det ett litet konstigt inslag när det talas om tronens löften, den tro och hoppet som är förvarat i ordet. För det behöver folkreligionen inte. Folkreligionen har en övertygelse om att allt det där, det stämmer. Man går i kyrkan några gånger om året, eller kanske bara på första i advent, och upplever då på nytt detta att Gud är god och att han är mäktig och att det är någonting högtidigt med detta. Och vi är på vägen hem till honom alltså. Man lever i en värld, med andra ord, där ingen frälsning behövs. Vi har fått livet av Gud, och det är en gåva som jag nu har fått och förfogar över. Och så bestämmer jag själv vad jag vill bli, hur jag tänker leva, vad åsikter och livsåskådningar och så vidare jag väljer. Nej, det har ingen avgörande betydelse, bara jag erkänner att Gud finns där alltså. Sen kan man ha olika religioner och man kan tänka sig honom på olika sätt. Men Gud finns där i bakgrunden. Han är garanten för att det ska gå väl. När jag gör upp mina planer, om jag nu inte klarar dem själv, det här med den här sjukdomen, det här med varför kommer pojken inte hem, vad är det som har hänt, vi har inte hört någonting av honom, de seglade iväg och så vidare, ni känner alla dessa lägen, då kan man gå direkt till Gud. Och han som ska tjänstgöra som ett slags olycksfallsförsäkring, livförsäkring,
brandförsäkring. Han ska då rycka in och se till att det hela klarar sig när man kallar på honom. För nu behöver jag honom verkligen, för en gångs skull. Medan jag annars huvudsakligen klarar livet på egen hand. Och det är här alltså som problemen kommer. Den människa som ville ha Gud på sitt egna villkor, ibland kom lite närmare, som det brukar uttryckas, som en gudomlig närvaro, namnlös, intim. Det har till och med beskrivits som den nya tron av en prästlig person i Svenska kyrkan i en doktorsavhandling nyligen, att detta är den nya tidens tro. Nej, det är den gamla människans, den gamla gångna tidernas tro. Det har man alltid kunnat ana sig till, att det finns denna namnlösa, intima, gudomliga närvaro som man överväldigas av någon gång, eller i varje fall känner som en ljuvlig liten fläkt från en annan värld. Ja, att vara religiös är alltså att ha sådana upplevelser. Det är de man söker i kyrkan, det är de vi präster ska locka fram, eller egentligen gör kyrkomusikerna det bättre många gånger. Det är därför vi har en våg av deltagande i musikgudstjänsten. Det är lättare att ta till sig. Men allt nog, det är en Gud på våra villkor. Och med en sån syn är det klart att det är bäddat för problem. Och det är den som ligger bakom många av dessa varför. Hur kan detta hänga samman? Hur kan något sådant ske med mig? Vad man inte vet alltså, det är att världen är full av lidande. Därför att vi lever i en fallen värld, där det händer saker som icke borde hända. Om Gud vore allgod och allsmäktig, säger man då, på det viset som människor gärna vill, lyckogaranten fungerar inte. Tvärtom kommer det olyckor och det kommer prövningar. Och detta vållar då bitterhet och besvikelse, eller tar bort tron alldeles. Man liksom straffar Gud med att säga att han kan inte finnas. Och ändå är man bitter. Det ligger ju bristande logik i det där, för finns verkligen inte Gud, och är det ju meningslöst. Och sånt här händer av en ren slump. Du har haft otur, och det har somliga. Och det är ingenting att bråka om. Vem ska du vara? Ska du vara arg för det för? Vem är det du är arg på? Sånt är livet. Det skulle man ju kunna säga då. Men tvärtom så märker vi alla, och det visar att den där tron på Gud ändå satt så pass djupt. Man är kränkt. Och vi borde egentligen, när människor säger det finns ingen Gud, nej, en sån Gud som du trodde finns inte. Det är nog det riktiga svaret. Inte en sån som du har föreställt dig. Det finns en mycket bättre Gud. Det kanske är meningen att du ska lära känna honom dig. En sån Gud som är mycket godare och mycket mer barmhärtig. Vi ska tala om det lite längre fram. Det är alltså det ena saken vi ska ha klart för oss. Att uppgiften kan vara mycket svårare. Därför att man kan inte trösta en sån människa omedelbart utifrån fakta som de redan känner. För det är någonting som de ännu inte har upptäckt. De har gått och trott på en okänd Gud. Och vår kristna uppgift är precis som Paulus säger, där han står inför atenarna i Areopagen, att från denne Gud alltså som ni dyrkar utan att känna honom. För det är det de kära svenskarna gör så ofta. I det kommer jag nu med Gud. Nu har vi någonting att tala med varandra om verkligen. Men det kan ta tid att upptäcka allt detta. Alltså här börjar, det är det andra jag skulle vilja säga, det verkliga problemet. Det är inte bara att ha färdiga standardsvar som måste övertyga en människa utifrån saker som de redan vet. Utan det är att lidandet mycket oftast i porten, och prövningarna porten in på en upptäcktsfärd. Det är någonting som borde kunna föra människor till tro på den enda sanna Guden. Och det är vår uppgift att försöka barmhärtigt och kärleksfull lirka dem vidare på den vägen. Det finns alltså inga svar som alla kan acceptera utifrån den erfarenhet och den bild av tillvaron som de redan har. Lite allmänreligiösa människor. Utan de måste föras djupare in i sanningen. Närmare Gud, den levande Guden, och det är alltid svårt att göra. Så det är ingen lätt uppgift här. Uppgiften är alltså att ge människor en riktigare bild av Gud. Eller rättare sagt, låta dem komma närmare Gud. Så att de verkligen börjar på att förstå vem han är. En riktigare bild av världen.
så att de upplever hela djupet av den kamp i vilken vi står. Av livet alltså. Kampen mellan Gud och Satan, två väldiga som kämpar om människans själ. Och vår nåd, att vi är förlorade, att världen är borta. Att vi alltså lever i en värld där Guds primära mål är det som övergriper allting annat. Att rädda oss, frälsa oss alltså, det är ju samma ord. Att rädda oss och få oss tillbaka. Och hans största gärning är att han har gjort det möjligt genom att han utgivit sin egen son. Just denna Jesus som allmän religiositeten inte behöver. Jo, de har honom med som en garant för att Gud är så god som man gärna vill tro. Jesus har sagt att Gud är så god att han är i kärleken, och det är väldigt bra att han har sagt, för det kan man lita på. Och det andra är ju det att man ska ha honom till ett slags moralisk förebild. Man ska vara snäll och god som han. Man anar inte vad man, vilken dom som därmed faller över oss. Det har man ännu inte upplevt, för man har aldrig varit honom så nära och tagit det så på allvar. Nej, Gud utgav sin egen son för att det skulle bli möjligt för oss genom den frälsning som han har utfört att hamna hos Gud i en gränslös trygghet, där vi vet att allting blir väl, även det som vi inte begriper. Och nu är Guds sätt att handla bestämt av att det är detta mål som han har för ögonen. Och uppgiften är ju att få människor att sätta sin olycka, sin sjukdom, sin sorg in i detta stora sammanhang. Och inte fråga alltså, vad har jag gjort eftersom Gud, för ont alltså, till exempel, eftersom detta har drabbat mig. Utan istället fråga, vad vill Gud göra? Kan han ha för mening med detta? Herre, och rikta den frågan direkt till honom. Herre, vad vill du? Inte det där frågan, vad menar du? Vad har jag gjort för ont? Utan frågan, Herre, vad är det du vill? Vad vill du göra med mig? Det är alltså att fråga efter Guds mening med detta som har hänt. En mening som inte är omedelbart möjlig att svara på utifrån det som jag redan vet. För att det tycks inte ha någon mening för förverkligandet av mina planer, min väg genom livet. Jag hade tänkt mig det skulle bli så och så. Och så kommer denna Parkinson, eller så kommer denna multipel skleros, eller så kommer någonting annat och slår det i spillror för mig. Nej, utan det är Guds mål det är frågan om. Att jag skulle komma honom så nära att ingenting kan skilja oss åt. Även om det ligger något direkt mänskligt ont bakom det som har hänt. Låt oss säga människoslarv, vårdslös bilkörning, fylleri eller någonting annat. Våld. Eller det gåtfullt onda i naturen. Vi ska tala om det lite längre fram. Cancer till exempel. Så vet jag, det är det som ska upptäcka, att Gud kan ha en god mening med att det har fått ske. Det är någonting som ska komma av det som aldrig annars hade kommit till mig. Gud kan använda det till mitt bästa. Ja, här finns alltså en oändlig mängd möjligheter till svar på frågan varför. För det är varje människa har sin väg att gå. Gud har sina planer med varje människa öde, men han vet och vill vårt bästa. Och nu gäller det för mig som medkristen att hjälpa en annan att upptäcka detta. Att försöka alltså i samarbete med den som är drabbad att se det. Och då får man ofta börja med, du måste se mer av Jesus först. Så vi kan inte förstå det här om vi tar för givet att vi vet vad han har för planer och vad han vill. Utan du måste komma nära honom. Skjut den där frågan lite grann i bakgrunden och ta den andra alltså. Varför lever jag överhuvudtaget? Varför kom jag hit i världen? Vad är det Gud vill mig? Och det betyder att vi måste leda människor in i ordet, in i evangeliet, Nya testamentet, i den allvarliga frågan efter Gud. Vi får vara beredda på att det finns människor som inte vill ha detta. Det blir inte alltså något svar för dem. Det kristna svaret visar de ifrån sig. Det får vi vara beredda på. Men vi får också vara beredda att komma att få se hur Guds under sker med människor som tycktes vara hårt prövade och själva tyckte att det hela var meningslöst. Att de så småningom kan börja på att tacka Gud. Och det hela fungerar. Alltså,
vad vi nu naturligtvis ska tala om här när vi kommer in på frågan om handikapp också och så vidare, är ju inte om alla de där praktiska åtgärderna. Här som alltid ska kyrkan vara med på den linjen, och det vet ni allesammans. Titta bara på rampen där borta. Det är sådana åtgärder som är ju väldigt bra att det görs. Men det verkliga uppgiften som kyrkan har, det är naturligtvis att hjälpa människor att se detta. Att finna alltså vad som kan vara Guds mening, den fördolda gåvan som kan ligga i en prövning. För Gud har nästan alltid en dold gåva där som man sen kan tacka för. Detta var alltså ungefär vad jag ville säga till inledning här. Innan vi tar oss en paus så börjar jag nu i alla fall. Och nu ska nästa led som jag kommer till, det är att jag tänker gå igenom de sidor jag har skrivit i det här för att stryka under. Hoppas att ni har ni boken med allihopa, Jan? Ja, det är bra. Då tar vi och slår upp på sidan 4, alltså varför, vad Bibeln svarar. Och det är uppdelat i rubriker. Det första skulle ha varit, det är satt med vanlig stil, men det skulle ha stått: varför har detta drabbat mig? Frågetecken. Det är alltså den frågan, och det har vi nu talat om. Och det kommer att bli er uppgift att i gruppen i eftermiddag försöka gå igenom och se vad ni har hört för frågor. Vi ska försöka ta upp så många som möjligt av dem för att förstå människor, vad som kan ligga bakom, och kanske samtala om hur man griper sig an i en sån situation alltså. Ja, det kan vi gå förbi. Så kommer då alltså det bibliska svaret som vi nu ska lyssna till. Var kommer lidandet ifrån? På sidan 5 kanske, om jag får ta det så enkelt, att jag ber er stryka under några saker. Så ser ni andra stycket där, frågar vi nu Jesus vad allt lidande beror på, så är det ingen tvekan om svaret. Vill ni stryka under sen? Det kommer från en ond makt, en Guds fiende. Det är alltså det första och primära som vi har att säga om lidandet. Det är att lidandet finns i världen. Det beror på syndafallet. Det beror på synden. Det beror på att det finns en ond makt som vill förstöra och förvanska Guds goda skapelse, som det står här. Det kommer från honom som kallas för fördärvaren, mandroparen. Han är sönderbrytaren och förstöraren alltså. Ja. Och så i slutet på det stycket står det stycket under det. Det säger Jesus oss så klart som det kan sägas. Detta är vårt stående svar när människor sätter djävulen i frågan. Och det är det. Ja, men vad gör det med Jesus då? Det är ingen tvekan om vad han säger. Talar om Satan mycket, om hans rike, om hans planer, om vad han gör, om hans änglar. Det är ingen tvekan om att Jesus lär detta. Och jag förstår inte hur man ska kunna tro på Jesus, som människor dock brukar ha respekt för, om man inte vill tro på detta. Och då följden av vad man inte gör det, det står sista stycket på samma kapitel. Vill man inte erkänna att djävulen finns, så får man ge Gud skulden för alla onda gärningar och allt lidande. Det kan du stryka under också. Vill man inte erkänna att djävulen finns, så får man ge Gud skulden för alla onda gärningar och allt lidande. Och det är det som människor ofta gör. I mellanstycket där, det som börjar vi lever alltså, tror jag att man ska stryka för i fjärde raden. Det finns alltså något i världen som Gud aldrig har velat. Det måste vi ha klart för oss och få människor också att veta och förstå. Det finns något i världen som Gud aldrig har velat. Det måste vara utgångspunkten så snart vi står inför lidande. Vi ska se förbehållen sen och alltså det hela. Men har man inte det klart för sig, då får man hela problemet om bakfoten. Om nu människor har klart för sig att det onda kommer från djävulen, då kommer naturligtvis frågan med detta, och nu kommer nästa kapitel som Gud icke vill. Frågan blir då: varför hindrar han det inte? Varför hindrar Gud det inte? Och där har ni 1, 2, 3, 5 rader från nerifrån på sidan, så står det: han kunde göra det. Och redan nu, han kunde göra det redan nu genom att göra slut på alla som på något vis vållar andra smärta och lidande. Men det vill han inte, av ren barmhärtighet och godhet. Han älskar ju också dem som håller smärta och lidande. Jag har ofta funnit att det är ett slag som människor också, som ännu står ganska långt ute i utkanten, fattar.
när man säger det, när de säger, men varför hindrar inte Gud allt och alla orätter och alla krig och allt som håller lidande? Och du glad, brukar jag säga, att han inte gör det. Hör du, tänk om Gud nu i eftermiddag, i denna, på denna dag, skulle plocka bort ur världen alla som man vet att kommer att vålla lidande, göra någon människa ledsen, göra livet tyngre för andra. Plocka bort dem, inte bara de stora bovarna, för det hjälper inte, förstår du. Det mesta lidandet, det får människor ofta utstå hemma. Hela tiden vid frukostbordet, det hårda, hårdhjärtade tigandet, elakheten, otroheten och allt det där andra. Om Gud skulle plocka bort allihopa, hur många blev kvar? Varför låter Gud dem leva kvar? Därför att han vet att många bland dem kan bli hans älskade barn som han får hem. Och han vill inte låta domen gå nu. Han kommer en gång när han är färdig att göra det. Men vi kan vara tacksamma när vi tänker på oss själva och på våra anhöriga och på många andra. Att Gud ändå ger oss vad vi kristna kallar en nådatid. Och så länge Gud ger oss det, vet han att han har människor som han vill vinna och kan vinna. Och så kan ni sticka för sista raden där. Även till priset att så många fortsätter att göra det som Gud aldrig har velat. Även till det priset låter han vår onda värld bestå. Hellre än att göra den stora radikala rensningen som man kommer att göra en dag. Det där har människor inte tänkt på. Och det, men det brukar kunna sätta tankeapparaten igång. Och jag har aldrig hört någon verklig motsägelse på den punkten. Nej, men det kanske ändå är väl. Tänk om Gud skulle använda sin allmakt till att göra slut på allt ont. Se, vad människor vill, det är att han ska pilla det och styra det så att de onda människorna, att vi får fortsätta att synda. På alla möjliga områden, i ekonomin och sexuellt och så vidare. Men han ska se till att just de onda följderna, att de inte drabbar oss. Det är det människor faktiskt vill. Men det brukar de förstå att det är ändå inte, i varje fall kan det inte vara Guds stora intresse. Men nu kommer vi vidare. Nu kommer vi alltså till en mycket svår punkt på nästa sida, och den är bara antytt där, och den kanske borde ha diskuterats utförligare. Därför att det är, som ni ser på översta raden, nu är det inte bara vår mänskliga vilja och i våra gärningar som det finns något som Gud aldrig velat. Inte bara i vår mänskliga vilja, stryk under det. Utan det finns också, som det står, det är återigen fem rader från slutet, ondskan kan också rubba och förstöra det naturliga livet. Sammanhanget visar att det ska vara naturen. Kan också rubba, alltså naturens ordningar. Utan att behöva använda oss människor, alltså som redskap. Jesus talar om ormar och skorpioner. Tre sista raderna kan gärna stryka före katten där. Han talar om ormar och skorpioner, som Jesus räknar till det som fienden bådar upp. Det är taget ur min översättning. Det är ju ondskans härsmakt, står i den gamla översättningen. Jag minns inte hur NT81 säger där. Man kan göra detsamma. Men det räknar i alla fall någonting som står till ondskans förfogande. Ja. Och ondskan kan använda sjukdomen. Och så säger jag, kanske bakterierna eller det uppror mot skapelsens ordning i våra celler som vållar cancer. För min del är jag övertygad om att det är så, men försiktigtvis har jag skjutit in ett kanske där. Därför att det står ingenting om det i skriften. Man visste inte vad celler var. Man kunde inte konstatera bakteriens existens och sådant. Men att ondskans makter, alltså farsoten som drabbar vid middagens ljus och så vidare, ni vet i salmen, det har man räknat till det onda som Gud måste skydda oss ifrån. Där. Att det ligger något i det. Och att jag är för min del övertygad om att i paradiset, i en icke-fallen värld, i den nya världen som kommer sådant icke att finnas. Utan att det är något av djävulens finger som har rört vid de där cancercellerna när de sätter igång. Och precis som han själv upphäver sig emot den av Gud stadgade ordningen. Vägrar att vara med om att samarbeta. Utan vill göra någonting eget och hitta på något på egen hand. Om ni som en lite material till den punkten vill ha ett bibelställe, så har ni säkert många hört mig göra förut. Och professor Odeberg som lärde oss att titta på Jesajas 14 kapitel. Där det talas om, det är profetia om Babel från början. Men Babel är i Bibeln och i Nya testamentet i allra högsta grad
symbolen samtidigt för ondskans rike. Och frågan är då alltså hur, när man frågar hur kunde djävulen bli ond, vem var han från början? Han är en fallen ängel enligt Bibeln. Och man läser som en förklaring till det, har ju Jesus gjort, det kan man se på hans sätt att citera de här orden, att han läste just detta ställe som en förklaring till ondskans uppkomst. Det är det profeten säger där alltså om Babel eller om Satan. Hur har du inte fallit ifrån himmelen, du strålande morgonstjärna, som har skapat alltså till att vara en av Guds härliga änglar? Hur har du inte blivit fälld till jorden, du folkens förgörare, han som är fördärvaren? Det var du, nu kommer det, som sa det i ditt hjärta: jag vill stiga upp till himmelen, högt ovanför Guds stjärnor vill jag ställa min tron. Jag vill stiga upp över molnens höjder, göra mig lik den högsta. Jag vill inte längre lita, inte bara göra som Gud ville, som alla de andra änglarna. Han ville inte alltså, han ville vara något eget, förverkliga sig själv. Och så skulle han hitta på någonting som Gud inte hade sagt och inte ville. Och allt gott fanns redan av Gud, det återstod bara det onda. Och detta alltså han ville göra, det var ju det han frestade människorna till: ni ska bli som Gud, ni ska avgöra vad som är gott och ont själva. Han ville ställa sin tron där uppe. Nej, nej, till dödsriket måste du fara. Jesus citerar de här orden indirekt och indirekt på ett par ställen. Så det är alldeles tydligt att det har spelat en roll också i hans som det bland de viktiga orden i skriften för honom. Nåväl, alltså det var Jesaja 14, 12 och 15. Nå, vi kan ju ta ett kapitel till innan vi tar en ögonblickspaus. Nästa kapitel heter sjukdom mot Guds vilja. Och som exempel på att sjukdomen verkligen kan vara någonting som kommer ifrån det onda har jag tagit berättelsen ur Lukas 13 om den där kvinnan som var hopkrumpen och som Jesus botade på sabbaten. Och där säger han, det står i slutet av andra stycket, att hon, en Abrahams dotter, som Satan hållit bunden i hela 18 år. Som Satan hållit bunden i hela 18 år. Och i fortsättningen, det kan jag stryka under, tidigare kan det knappast sägas att sjukdomen kan vara, stryk dubbelt under, kan vara ett djävulens verk. Det kommer sen längre fram, Gud kan sända sjukdom. Det vittnar både gamla och nya testamentet om. Men det kan vara ett djävulens verk, någonting som Gud alltså icke har velat. Och därför så stryker under i fortsättningen, Jesus ägnade mycket tid åt att bota sjuka. Men så står det i slutet på samma rad och början på nästa: men det var inte det viktigaste för honom. Det är kontentan av det här kapitlet. Jesus ägnade mycket tid åt att bota sjuka, men det var inte det viktigaste för honom. Redan i Markus första kapitel har vi ju berättelsen om den stormande framgången i Kapernaum när han botade människor på kvällen. Och nästa dag går bort och drar vidare och säger, som det står i sista raden på det kapitlet, att han måste gå till byarna här omkring så att jag får predika där. Det var därför jag har gått ut. Predika, därför har jag gått ut alltså. Det var det viktigaste. Då kommer frågan, varför botade han då överhuvudtaget sjuka? Nu kan ni ta och se på sidan 7. Första, andra stycket alltså, det första tre rader, så kommer det. Svaret är: det hörde ni till hans budskap. Vilket budskap står på nästa rad? Jesus var ju Messias, den utlovade, den som skulle upprätta Guds rike, som en gång skulle göra allting nytt och hade makten till det alltså. Och det skulle visa sig också i detta nu, att halta gick, döva hörde, blinda såg och så vidare, spetälska blev rena. Jesus var ju Messias som skulle upprätta Guds rike. Men därför, nu kommer det vidare, mitt i det här stycket står det, det är väl på tre, det är på sjätte raden uppifrån: därför gick förlåtelsen före botandet. Därför gick förlåtelsen före botandet. Det var det avgörande om det skulle bli verklig hjälp. Stryk gärna för de två sista raderna också. Detta var det viktigaste. Förutsättningen för att en människa i nöd verkligen ska bli hjälpt, varaktigt och inte bara för tillfället. Detta var det viktigaste. Alltså även Jesu läkedomsunder måste vi se ur den här
synpunkten. Det var ett bevis för att han var Messias. Det var ett tecken på att Guds rike var nära. Det var ett memento. Tänk när han skickade en bota till spetälske. Gå och visa det för prästerna. Varför det? För att de skulle förstå att nu var Guds rike på färd. Att det här hände sånt som annars inte. Sen när han hade vivet sagt honom det, så förbjöd han honom att tala om det för någon annan och drog sig själv undan upp i berget. För att inte bli övernupen av folk som bara ville bli botade. Då kommer ett viktigt kapitel om allas vårt handikapp. Och det är ju faktiskt att det är människor födda som med synd. Har inom oss inprogrammerat denna gamla människa. Att vi allesammans alltså står under domen att vara borta från Gud. Det är sista stycket på det på sidan 7 börjar ju alltså. Det grundläggande problemet för alla människor är alltså att vi har kommit bort från Gud. Det kan strykas under och gärna hela det stycket i kanten. För det där är viktigt. Det grundläggande problemet för oss, för alla människor, är att vi har kommit bort ifrån Gud. Och måste vända om till honom. Och Jesus kom alltså för att göra det möjligt. Inte bara så att han uppmanade människor att göra bättring. Utan också så att han tog på sig vår skuld. Gjorde det möjligt för varje människa att få förlåtelse för allt. Och att få leva som Guds barn trots att vi här i livet alltid kommer att ha kvar vår gamla människa. Med dess egen nytta. Alltså någonting ont som vi dagligen får kämpa emot. Och som gör att vi alltid behöver syndernas förlåtelse. Där har ni ett äggskal. Den kristna läran om frälsningen. Men detta är vad Jesus har gjort. Och detta var det viktigaste för honom att få göra. Man kan säga att undren var bara en del av beviset för att han verkligen var kommen att göra detta. Att så som Guds son frälsa skapelsen och göra det möjligt för den att återupprättas. Och vi hade hunnit till sidan 8. Där kommer ett, jag kallar det för kapitel eller avsnitt som heter Varför Gud handlar som han gör. Och det är liksom sammanfattningen av det hittills sagda. Jag vill nu kan börja förstå, men ni kan stryka för hela första stycket här i kanten, det är viktigt. Varför Gud handlar som han gör med oss människor? Alltså när han ibland låter skenbart det onda komma och drabba eller råda i världen. Det är ett stort, allt annat överskyggande mål han har för ögonen, att vinna oss människor tillbaka. Man måste ha klart för sig att detta är Guds primära syfte med allt vad han gör. Att vinna oss människor tillbaka och så rädda sina barn från den största av alla olyckor. Alltså den som innebär att aldrig hitta tillbaka hem, utan för alltid få stanna i det som Jesus kallar för mörkret där utanför. Det är alltså vår frälsning, det kan vi stryka under. För vill vi ha ett namn på Guds huvudsyfte med världsloppet, så är det vår frälsning. Det är det som är det viktigaste för Gud, och det borde vara det också för oss. Och så kommer då som en tillägg till det, att det är därför som Jesus också handlar som han gör. Han kunde bota människor bara av ren barmhärtighet. Men nästa mening, då var hjälpen inte någon verklig hjälp. Där borde det ha stått ett men för då. Det kan ni gärna sätta i kanten, för tankegången blir betydligt klarare om ni sätter dit ett litet men. Men då var hjälpen alltså inte någon verklig hjälp. De botade levde ju bara kvar, samma liv som förut, under samma olycka. Den stora olyckan var icke avhjälpt. Och det var från detta olycksöde som Gud ville rädda oss. Men nu kommer alltså den positiva sidan av saken. Hittills har vi bara talat om att lidandet är verkat av det onda. Och att Gud, för att han har ett primärt syfte att rädda oss, kan låta det vara tolererade. Låta människor leva vidare. Men nu kommer alltså hur Gud kan använda lidandet. Och här kommer den positiva delen som börjar här nu. Hur Gud kan använda lidandet. Det börjar med att konstatera att vi har fått, stryk under, en ny och bättre utgångspunkt för att tala om lidandet. När vi har börjat på att förstå hur den värld är i vilken vi lever och varför Gud handlar som han gör. Och då avfärdas först att det är... fastän lidande alltså ytterst beror på synden, tredje raden, så, och det inte skulle finnas i en värld utan synd, så är det
viktigt att komma ihåg vad som står på den fjärde, att nu just jag har drabbats behöver inte betyda att mitt särskilda lidande beror på min särskilda synd. Det trodde judarna. Men Jesus avvisar det alldeles klart. Jag ska inte tro att mitt särskilda lidande skulle bero på min särskilda synd. Det beror helt enkelt på att jag lever i en värld där lidandet finns och där synden finns. Och att jag liksom alla andra är borta från Gud. Jag tar som exempel den blindfödde mannen. De frågar honom vem det är som har syndat. Och det står nästa stycke, tre rader från slutet. Mannens olycka hade inte någon viss synd att göra, men att Gud hade en mening med den. Det är ju det som Jesus svarar. Den ska vara till Guds förhärligande. Den berodde icke på någon viss synd, säger han, men Gud hade en mening med den. Sen är det viktigt också vad som står i hela det nästa stycke, åtminstone från fjärde raden kan ni gärna stryka för i kanten. Alltså, vi ska inte fråga efter vem som har syndat här. Istället ska vi fråga efter Guds mening. Inte vad har jag gjort för ont, utan vad vill Gud göra med mig. Det första och säkraste vi kan säga om lidandet är, lidandet är personligt alltså som drabbar oss, det är att det ligger något av en Guds inbjudan i det. När det drabbar mig personligen, det här är inte tal om det allmänna lidandet i världen i största allmänhet sådär. Men när jag verkligen själv drabbas, då ligger det en kallelse att komma närmare Gud. En kallelse att komma närmare Gud. Gud vill låta mitt lidande bli till välsignelse. Det ligger någon slags mening i det. Det som nu Gud vill tala med oss om, det är inte i första hand det som vi själva upplever som vårt stora problem, en sorg och ensamhet och så vidare, utan det gäller det verkligt stora problemet, hur vi ska komma i ett rätt förhållande till Gud. Det är den stora frågan, hur vi ska komma i ett rätt förhållande till Gud, så att vi kan bygga hela vårt liv och vår framtid på den rätta grunden, den som bär vad som än händer. Men ni kommer ihåg psalm 377, närmare Gud till dig om det än blir ett kors som lyfter dig. Svenska psalmboken 377:1. Där har ni något av det. De gamla här på västkusten brukade i själavården säga att det kan vi säga här, kanske anteckna, att endera förbättrar lidandet eller också förbittrar det. Alltså lidandet endera förbättrar eller förbittrar. Och det är det människor ska tänka på när man sitter i lidande och är hemsökt mer än andra. Det kan vara någonting som bara leder till att jag blir bittrare, men det kan också leda till att jag blir en bättre människa som är ett bättre grepp om livet, med en bättre möjligheter att vara andra till gagn. Detta ligger nu i nästa kapitel, att bli tagen avsides. Och det har ni ju som diakonitjänare mycket ständigt få tala om och möta och se vad det kan betyda att bli tagen avsides. Ni kan kanske stryka för den sista delen här, det är en tydlig sista raden, stryk i kanten där, från det vi kommer kanske att upptäcka, för här talas lite granna om vad som brukar vara något av de första upptäckten som man får göra. Ja, det första ska jag inte säga, utan den upptäckten som man får göra under ett långt lidande. Vi kommer kanske att upptäcka att Gud är alldeles annorlunda än vi hade tänkt oss. Vi trodde kanske att han var allsmäktig på det viset, att han är den direkta orsaken till allt som hände, och att han ensam har bestämt att just så skulle det bli, till exempel med mitt lidande. Vi trodde kanske att han var god på det viset, att han skulle ge oss vad vi helst ville ha, även om vi inte frågade efter det som han helst ville ge oss och som var nödvändigt för att vi skulle kunna leva som hans barn. Det är ju mycket vanligt med människor som i en viss nödsituation tar till bönen och var verkligen ber av hjärtat om det jordiska goda, för det till och med konfirmanderna lära sig att bedja av hjärtat. Det kan också en oanvänd människa göra någon gång, men då trodde man alltså att Gud var till för att ge mig det som jag helst ville ha, fast jag aldrig hade frågat efter det som han helst ville ge. Men nu ser vi istället, sen vi har varit avsidestagna, hur det verkligen är att vi lever i en fallen värld, att Gud har gjort sitt yttersta för att rätta oss, för att vinna oss tillbaka, när han lät sin son dö för vår skull. Kanske var det för att öppna våra ögon,
som han förde oss in på denna väg, där vi skulle få möta honom på allvar. Men då var det ju, det ska vi kanske stryka särskilt under, då var det ju själva verket hans kärlek till oss som kom honom att handla så som han gjorde. Här börjar människor kunna ana, när de har förstått, märkt att under en sjukdomstid eller i en sorg har kommit Gud närmare, att jag har Gud på ett annat sätt nu. Tänk om det var hans kärlek som förde mig in i detta, eller att han i varje fall använde det som onda människor och onda makter anstiftade till att jag fick en vinst av det till slut. Nu talas det om hjälpen som vi får, som kan vara dels hälsa och dels att komma närmare Gud. Till att börja med konstateras här att vi ska inte tro att vi har ett villkorslöst löfte om att det ska bli som att Gud hjälper bara vi ber, som det står mitt i första stycket. Vi ska alltså inte räkna med att Gud hjälper bara vi ber. Det här sägs ibland i primitiv förkunnelse. Det har med det lilla tillägget att om vi tror i varje fall så får vi allt vad vi ber om. Men det är inte på det viset. Nu kan människor som inte har någon tro ändå betrakta förbön som en behandlingsmetod ungefär. Tre sista raderna, det ska jag bara berätta för er, att det var professor Birat som förresten här i denna sal för oss präster en gång när han talade om helbrägdagörelse berättade att det händer att det kommer människor till honom som talar om att nu har vi försökt med den behandlingen och det och ingenting hjälper. Men vi har hört att det hjälper alltså med förbön, så nu hade vi tänkt oss att vi skulle försöka med lite förbön. Ja. Och det inlät han sig aldrig på, sa han. Och han försökte förklara för dem att så går det inte till. Och det är det som det syftas på här, att det händer att människor som förgäves prövat alla tänkbara behandlingsmetoder som en sista metod, alltså någonting med vilket man kan framkalla hälsa, ska vill försöka med förbön. Där man bara vill utnyttja alltså en annan hemlighetsfull kraft. Det ligger en kraft i medicinen, men det kan ju ligga en kraft i det där med Gud också. Men då ska vi se om vi kan använda den nu. Men det är magi, det är inte religion. Och det går inte. Ja. Och då har vi att räkna med möjlighet nästa stycke. Att förbli sjuk fast man tror. Och det tror jag att ni ska stryka för hela det stycket i kanten. Det har nämligen fått en oanad aktualitet sedan det här skrivs. Och det är genom den så kallade framgångsteologien. Den som i sina extrema former direkt säger att där det finns tro behöver det aldrig finnas sjukdom. Där det finns tro går allting att övervinna. Om man verkligen alltså ber i tro, för Gud har givit oss sådana löften och så vidare. Det där håller inte inför skriftens eget vittnesbörd, och det är samlat en hel del av det här. Att om vi läser vårt nya testamente så fanns det troende människor som förblev sjuka. Paulus kunde inte bota alla, fast han hade tro, hans medhjälpare hade. Det är en herre, det står på femte raden, fjärde, som heter Trofimus, som han fick lämna efter sig i Miletus därför att han var sjuk. Han la alltså inte händerna på honom och bad, och han blev självklart frisk. Nej, han fick stanna därför han var sjuk. Och den gode Timoteus gick och drogs med någonting som vi lite var kanske fått känna av under besvärliga perioder, en dålig och besvärlig och nervös mage eller någonting i den vägen. Och han råder honom rent medicinskt att använda lite vin och inte bara dricka bara vatten. Och annars kunde Paulus, när Gud ville det, så kunde han bota magsjukan. Vi har ett exempel på det i Apostlagärningarnas sista kapitel. När de hade kommit till Malta så var där en förnäm man som hette Publius som tog välvilligt och gästfritt emot dem. Och Paulus fick tillfälle att bota hans far som låg svårt sjuk i dysenteri. Han gick in och la händerna på honom och bad och botade honom. Men med Timoteus hade det tydligen inte gått, om man ens hade försökt. Här finns nämligen en viktig sak. Jag ska fästa er uppmärksamhet på en liten detalj i det viktiga kapitlet om nådegåvorna och helbrägdagörelsen. Och det är första Korintierbrevets 12:e kapitel. Första Korintier 12. Och där står det, när nådegåvorna räknas upp, de olika karismerna. Så är karismata, som det står i fjärde versen, nådegåvorna, de är många handa. Och så talas det då om att man kan få
få de gåvor i vilka anden uppenbarar sig, som ges åt var och en så att de kan bli till nytta, till sjunde versen. Och så talas det om, en får visdomens ord, en annan kan tala kunskapens, en kan få tro, det är undergörande tro som vi ska skilja från saliggörande. Saliggörande tro har alla som tror på Jesus. Men den undergörande tron, den är en nådegåva som bara någon enstaka människa får. En annan gives, och nu ska ni lägga märke till, det är nionde versen mitt i. Åt en annan gives helbrägdagörelsens gåvor. Där står det plötsligt i pluralis, i grekiskan också. I samma ene ande, åt en annan. Men vad betyder det? Det sa mig en gång en stor norsk karismatiker, en präst som jag är god vän med, som väl känner till de här sakerna. Så jag tror att det är därför att jag har funnit att den nådegåvan kan inte utövas på samma sätt som till exempel lärarens nådegåva, eller gåvan att visa barmhärtighet eller att ta sig an människor. Det är en gåva som praktiskt taget fungeras så snart den tycks behövas. Men så är det inte med helbrägdagörelsens gåvor, utan den gåvan ges på nytt varenda gång som Gud vill att den ska fungera. Men det ska vara ett bestämt tillfälle där Gud vill uppenbara sin härlighet eller hjälpa en människa i nöd eller ha något bestämt avseende med det. Den som har helbrägdagörelsens gåvor kan alltså icke gå runt och bota alla sjuka, alltså man bara lägger upp och lägger händerna på dem. Så fungerar det icke. Utan den måste ges, och det hör också till karismatikerns nådegåva att veta när han ska göra det. Eller också att han gör det i förbehållet, som till exempel den store tysken Blumhardt alltid lär ha gjort när han bad för sjuka. Ofta alltså med underbara resultat. Men det var alltid den dubbla bönen: Herre, vill du förhärliga ditt namn genom att göra denne sjuke och syster och broder frisk, så låt det nu ske inför oss. Vi vet att du kan det, om så är din heliga vilja. Men är det din vilja att en av vår syster eller broder ska förhärliga ditt namn genom att bära sitt lidande, så som man bara kan göra i din kraft, så låt ditt namn förhärligas på det viset. Det är alltså den verkligt kristna bönen inför sjukdomen. Så helbrägdagörelsens gåvor är icke någonting som verkar överallt där det finns vår åstundan att det ska ske, förenad med vår tro på att det kan ske. Det behövs någonting mer också. Gud måste vilja det. Och jag har ibland, vet ni, den känsla inför vissa former av framgångsteologi, så som det praktiseras, att man tror sig kunna föreskriva Gud vad han ska göra, och menar att han genom sina löften har utfäst sig att uppfylla vår vilja. Det har Gud aldrig gjort. Utan vad han har lovat oss, det är att när vi ber om något efter hans sinne, och som han alltså vill, då kan han gripa in, och det finns inga gränser för det. Och att vi under alla förhållanden i tro alltid får vara hans barn. Och att han både vet och vill vårt bästa. Men han förbehåller sig att till slut avgöra vad som är vårt bästa. Det vet han bättre än vi. Nå, här har vi alltså några exempel på det. Slutligen Paulus själv. Vi vet inte om det var en sjukdom, den där satans ängeln som skulle kinnpusta honom och slå honom i ansiktet, törntaggen i hans kött. Ni vet hur besvärligt det kan vara att arbeta om man har en tagg som har satt sig någonstans på ett känsligt ställe i handen. Det är inte gott att ha det, men så hade han. Och hade flera gånger bett alltså att bli kvitt, men fått höra, nej, min nåd är det nog. Alltså att kraften blir störst i svagheten, i varje fall i det fallet och där hos honom. Jag bara påpekar här nu, det där är ett viktigt stycke, de tre sista raderna. Det finns alltså lidanden som är Guds mening att vi ska leva med. Han tar inte bort dem, men han ger oss kraft att bära dem, och att bära dem på ett sätt som blir till välsignelse både för oss själva och för andra. Och då kommer frågan, hur kan svagheten bli välsignad? Nästa stycke. Jo, först för min egen del, att det är en tukten som jag behöver. Andra raden, Paulus säger, slutet där, för att jag inte ska förhäva mig. Han visste att han hade detta kvar. Någonting som förödmjukade honom, men det behövde han. Vi har en gammal människa kvar, och den måste hållas i styr.
Nästa stycke börjar alltså: detta är det djupaste och viktigaste som en människa kan lära sig, att jag är helt beroende av Guds nåd. Det djupaste och viktigaste som vi kan lära oss, det är detta vår fullkomliga beroende. Och jag är lite rädd att man i framgångsteologin försöker att rubba lite på det och istället lära oss att vi har en härlig frihet att bestämma över Gud. Men det har vi inte, utan vi måste leva i denna ödmjukheten som är villig att med tacksägelse ta emot vad Gud vill ge. Och så ska vi komma ihåg en sak till under raden där på sidan 10. Det är av kärlek som till oss som Gud kan tukta oss. Anteckna gärna Johannes 15:2 där. Ni vet den stora liknelsen om grenarna i vinträdet. Den som bär frukten rensar han. Han beskär den. Ta bort vissa saker som vi gärna ville ha. Eller på annat sätt. Att det har med till Guds kärlek alltså att han tuktar och ansar grenarna i sitt vinträd. Och det kan göra ont. Vingårdsmannens vassa kniv, ni vet. Och vi har det i Hebreerbrevet i 12:e kapitlet. Påpekas på 3:e raden i nästa. Och citeras också. Det finns något som heter Guds aga och Guds tuktan. Och vore utan den så vore vi icke rätta barn. I mitten på nästa stycke är det också en viktig sats. Det är 5:e raden. Den tryggaste livsinställningen människa kan komma fram till är den som Paulus fick lära sig: min nåd är dig nog. Och den har jag alltid nåden. Det kan aldrig komma en situation där jag inte har Gud och får vara Guds barn. Det visste redan israeliterna. Det är det gamla, och därför citeras här den 73:e psalmen. Och efter det långa citatet står det, det kan jag gärna stryka för i kanten hela det stycket, för det är väsentligt. Den som kan säga så, och det är meningen att vi alla ska kunna göra det. Vi ska inte tro att detta är bara några få elitkristna som kan säga det. Men när jag har dig, då frågar jag efter intet på jorden. Gud vill föra oss alla fram till denna gränslösa trygghet, som för världens barn är den största av all osäkerhet. Vad kan Gud hitta på? Ja, men det är alltid bra att han hittar på, svarar en kristen. Det är den som kan säga så, alltså det menar att vi alla ska kunna göra det. Han är trygg. Den tryggheten är inte lättköpt. Den hör med till Herrens fostran. Men när vi har vunnit den så kan ingenting ta den ifrån oss. Och det är nog vanligare, står det sen, att man finner den bland hårt prövade människor än bland de som alltid tycks ha haft det bra. Och sen kommer alltså då några viktiga saker. Men vi ska snart sluta, så vi bara stryk före där i kanten. Och de stycken som återstår tar vi nu så mycket vi hinner. Nästa talar om lidande som blir andra till välsignelse. Och där hänvisas till det berömda och viktiga stället i andra Korinthierbrevets 1:a kapitel. Där Paulus säger att om vi pressas av nöd, så sker det till tröst för er och för er frälsnings skull. Frälsningens skull, det var därför att han måste ju lida allt detta för att kunna vara apostel. Men han kunde trösta det också. Det står i de 5 sista raderna. Det stärkte deras tro och hjälpte dem att orka med vad de själva fick gå igenom. Och det är just det som ett mänskligt rätt buret lidande kan göra. Det stärker andras tro. Ja, så det håller alltså. Och det hjälper dem att orka med det som de själva får gå igenom. Till att börja helt enkelt med att jämföra sig och säga, ja men om han eller hon kan bära detta, och tydligen med glädje och tacksamhet och mening i livet och rikedom, då ska jag kunna klara upp det här också. Redan det är en tröst. De återstående raderna där också är viktiga, liksom hela fortsättningen av det stycket, den 10 raderna är på nästa. Men jag ber er bara strikt för det, så att ni kommer ihåg om ni ska arbeta med det här med andra. Sen talas det om andra stycket på sidan 12, om en karisma, en nådegåva, som heter att kunna trösta och förmana. Den är översatt i NT81, och det hör till de verkliga lyckträffarna där, när de har kallat det för tröstens gåva. Det borde det ha hittat från början. Gåvan att förmana står det i det nuvarande, men det är inte alls så bra. Nej, det är tröstens gåva. Somliga människor får det, och de är nästan alltid själv svårt prövade. Det är i Guds skola fostras det fram vissa tröstare som har tröstens gåva, just genom det som de själva får gå igenom.
Och det kan, som det heter i sista stycket, också vara genom sitt blotta exempel som en svårt handikappad människa predikar för sin omgivning. Och det kan vara viktigt för er att komma ihåg, att kanske lägga märke till exempel som man kan peka på och så vidare. Nu går vi till nästa. Att ge andra tillfällen att hjälpa. Det är också en välsignelse som ligger i att vara hemsökt av Gud och prövad, som det står. Och det är det stryk för där i femte raden. Det är Guds mening att vi människor ska tjäna varandra. Och Gud ger oss påminnelser om den saken genom att skicka hjälpbehövande människor i vår väg. Det kan vara rent tillfälligt, en tillfällig hjälp en dag, ni vet. Men kom ihåg att det är en Guds påminnelse om livets mening att leva andra till tjänst. Vi ska vara lemmar i Kristi kropp som är varandra till tjänst. Och det är lycka att få göra det. Det står i tredje raden från slutet att få känna något av glädjen att gå på Guds vägar. Därför ska man inte vara rädd att låta människor hjälpa. Och det står i tredje raden på nästa stycke längst ner på sidan. Att inte pålägga sig själv onödiga försakelser och tacka nej till erbjudna tjänster bara för att man inte vill vara till besvär. Ty att få tjäna och vara till hjälp och glädje för andra, det är en förmån. Utan vilket livet blir tomt och meningslöst. Det är därför det är så tomt och meningslöst för många som bara vill förverkliga sig själva. Den som själv behöver mycket hjälp ska alltså veta att i detta kan ligga en gåva som man får ge åt andra. Det kan vara någonting att säga alltså åt människor som är prövade. Därför kan hjälpbehövande, stryk också i fortsättningen nu också minst en fem rader framåt, det är viktigt. Därför kan hjälpbehövande och handikappade människor vara en gåva till en kristen församling. Vi kristna skulle ju vara en Guds familj, vilket vi upplever i våra dagar. Men där ska vi verkligen ta hand om varandra, och det innebär också att de svagaste lemmarna tas om hand och vårdas med särskild kärlek och omsorg. Och det är ju det lyckligtvis det som har börjat på att ske i vår kyrka. Och vi ska inte vara ledsna när människor som överallt annars har varit förbigångna och skjuts undan, lite egendomliga och särartade, kommer till oss. Därför att det är Guds gåvor som vi får för att ta hand om. Stryk för gärna för de två sista raderna där, tre sista. När en lem tar emot hjälp och en annan ger den, så medverkar de båda till att Guds vilja sker och att Kristi kropp fungerar som den ska. Båda medverkar, den som ger hjälpen och den som tar emot den. Och sen kommer då bara det sista om ännu en liten tid. Detta att du som också har med till trösten, att vi vet att det är en kort tid, den korta tid jag vandrar här, och att en gång så blir allting väl. Och det är vad som är viktigt här för våra frågor, det är att först då besvaras de alla. Ska vi bry oss om att stryka för något här, så räkna nu på det här ännu en liten tid ner till rad 9 i slutet. Det kommer en dag då allt som tedde sig underligt och orättvist får sin förklaring. Gud vet vad han gör. Och två rader längre ner. Till slut ska det visa sig att ingen har orsak att klaga. Det kan visa sig redan här i tiden. Kan det hända nämligen att Gud ger mångfaldigt igen. Och den som tycktes ha fått och funnits i att ha förlorat allt. Men den slutliga uppgörelsen, den får vi bara på andra sidan när allt blir väl. Sista sidan. Alltså, tryck för de fem första raderna där. Och de fyra första på det andra stycket som börjar, då kommer vi att förstå. Summan av det gick allting i korthet att det är en nåd att icke behöva svar på alla varför. Utan att det räcker att få hålla Gud i handen. Det är svar nog alltså, att jag har dock Gud och han vet. Jag behöver icke kunna svara på alla varför. Och det ska vi också komma ihåg som nu ska samlas om dessa varför-frågor här. Att det är säkert inte meningen att vi ska kunna svara på allt. Det har Gud förbehållit sig. Och det är ett av trons tecken att vi nöjer oss med att ha honom. Anteckna gärna det härliga ordet Jesaja 50.